Hjärtligt välkomna in i studion. Vi ska prata aktiestrategi, närmare bestämt Piotroskis F-Score. En aktiestrategi som har ett gäng nyckeltal som försöker sortera fram de bästa värdeaktierna. Vi gör som så här, vi hoppar rakt in i det. Så, Piotroski F-Score kommer från den amerikanska professorn Joseph Piotroski. Jag hoppas att jag uttalar efternamnet rätt. I vilket fall så får han rätta mig annars. Men den bygger på, enkelt förklarat, nio stycken principer. Jag håller upp fem som att det vore alla, men det är nio stycken. Och det här är egentligen då ett gäng nyckeltal som sorterar eller sprider sig över lite olika spann. Poängen är ju att försöka hitta värdeaktier och vi gör så att vi kikar på just nyckeltalen. Så det första spannet är lönsamhet. Så det är fyra stycken nyckeltal. Den första är Return-on-asset, eller då på svenska vinst i förhållande till totalt kapital. Det är en ganska enkelt nyckeltal som du kan hitta på de flesta, eller ganska hitta ganska enkelt. Och Poängen är att eh, den här rankar aktier efter helt enkelt poäng. Så att nio poäng, då har den fått en poäng på varje punkt. Och det är enkelt då det är de aktierna du vill äga. De har ju lyckats nå upp till så många av de här F-scoren som möjligt. Så att första är egentligen bara, är det positiv return on asset? Om nu bolaget lyckas skapa en vinst av det totala kapitalet och det är ju helt enkelt om de lyckas skapa vinst, ja då blir det en poäng. Nästa är operativt kassaflöde. Har de ett positivt operativt kassaflöde? Ja, då får vi också en poäng. Och det här är ju helt enkelt för att se nu då så att vi har ett positivt kassaflöde och den kommer att återanvändas lite sen. Trean är förändringen i den här Return-on-asset. Om det nu är högre Return-on-asset. Det här är ett vinstnivåmått så vi vill ha den så hög som möjligt. Men om den är högre i år än vad den var föregående år, ja då får du ytterligare ett poäng. Och den fjärde är kvaliteten på vinsten. Så nu sätter man egentligen det här operativa kassaflödet i förhållande till det totala kapitalet. Och är det högre än Return-on-asset? Return-on-asset mätte ju som sagt vinsten i förhållande till det totala kapitalet. Så om det operativa kassaflödet är högre än ja, vinsten i det här fallet, ja, då har du ju fått en poäng till. Så att de här fyra, lönsamhet, helt enkelt då hur duktigt är bolaget på att skapa nya pengar? Skapa en vinst. Nästa är soliditeten, hur stabilt är bolaget? Femman är enkelt skuldsättningens utveckling. Om det är mer skuld än vad det var tidigare år, då har man ju plockat på sig skulder, vilket ger en osäkerhet. Är det däremot mindre skuld än nästa eller föregående år Ja, då har man lyckats betala ner sina skulder och är förhoppningsvis i rätt riktning. Då får man ytterligare en poäng. Det är den långsiktiga är betalningsmöjligheten och sen är den kortsiktiga betalningsmöjligheten likviditeten. Är det högre balanslikviditet än tidigare år? Alltså hur mycket kortfristiga tillgångar i förhållande till kortfristiga skulder? Ja, har vi mer kortfristiga tillgångar än tidigare eller helt enkelt bara betalat ner de kortfristiga skulderna? Ja, då får vi ytterligare en poäng. Så det här är ju egentligen då tryggheten i bolaget. Betalar vi ner skulderna? Och sjuan är utvecklingen av antal aktier. Det man inte vill äga är bolag som gör nyemission på nyemission. Så om man nu inte har utfärdat nya aktier, alltså gjort en nyemission, ja då får man ytterligare en poäng. Har man gjort en nyemission, då blir det ingen poäng. Och den sista är egentligen effektiviteten. Så Här kollar vi marginalerna. Först åttan. Då, förändringen av rörelsemarginalen. Är det högre än tidigare år? Och Det här är ju ganska svårt. Det är många bolag som brottas med sina marginaler. Lyckas man faktiskt höja marginalerna hur mycket som blir kvar efter varje såld produkt eller tjänst, ja, då får man ytterligare en poäng. Och den sista är utvecklingen av omsättningshastigheten. Lyckas vi nu få sålt våra produkter eller tjänster snabbare än vad vi lagrar dem? För problemet när man lagrar, framförallt produkter, är att de kan bli omoderna. Och då måste vi rea ut dem. Och det tjänar ju inte ett bolag på. Så om nu omsättningshastigheten är högre, vi lyckas sälja våra varor snabbare än vi lagrar för dem än vad det här nyckeltalet var tidigare år, ja då får vi ytterligare en poäng. Och Den här egentligen F-Score tar de här nio nyckeltalen och sen sorterar du urvalet av aktier som du är intresserad av. Hittar du några som lyckas få nio poäng, ja då är det ju jättebra. Det är inte ofta du kan hitta eh, sådär jättemånga som får nio poäng. Det kan finnas en del givetvis. Men det måste inte vara så strikt att du bara äger niopoängsaktierna utan du kan ju kanske nöja dig med 8 eller 7 poängen är i alla fall att du vill hitta så höga poäng som möjligt. Och Det här är egentligen Piotrowski's F-Score i sin enkelhet. Ett gäng nyckeltal, ganska sunda principer. Hur lönsamma, hur trygga och sen hur effektiva är aktierna? Och ju mer poäng, ja helt enkelt bättre aktier. Förhoppningsvis för framtiden. Sen kan man ju experimentera på egen hand hur man vill bygga upp portföljen. Vill du ombalansera årsvis, kvartalsvis? Ja, man kan på egen hand experimentera fram. Men i vilket fall vill du försöka äga aktier som har så höga poäng som möjligt? Det här var F-Score i sin enkelhet och snabbhet. Gör som så här, kasta in en kommentar i kommentarsfältet. Använder du det här? Är det några av nyckeltalen som du kanske tilltalas mer av? Eller avfärdar du den helt och hållet? Det är bara intressant att höra också. Så att få igång diskussionen nu så kan vi hjälpa varandra och hitta bra aktiestrategier. Jag säger tack för mig och sen så önskar jag att du lyckas bra med din aktiestrategi. Vi ses!